Det bästa med att vara kock tycker jag nog är att det finns sån, det är ett brett yrke. Du kan ju alltid få gå in och bara göra ditt jobb till att vara väldigt kreativ och framförallt få feedback från nöjda gäster och så vidare. Och det finns alla möjligheter i världen till att, ja, gå åt vilket håll som helst. Inför den här årets kockfinalen kommer jag förbereda mig genom att ta god tid på mig och hitta en rätt som jag verkligen tror kan vinna. Vad vill du helst ha för råvaror? Gärna gris, då ett par olika detaljer kanske. Eller piggvar, det gick bra i semifinalen. Jag har jättesvårt att krysta fram någonting. Jag gillar att få inspiration, det kan vara vad som helst. Från ett bra restaurangbesök eller någonting jag ser en kollega göra. Och jag lagar mat mest på känsla. Jag är inte särskilt teknisk, utan det är mer fokus på smaker. När du blir bortbjuden, vad uppskattar du mest då? Få vara den som njuter av att någon annan har ansträngt sig. Ja, och sen är sällskapet och stämning, självklart hemlagad mat. Vad är den vanligaste fördomen du möter om kockar? Det är ju det klassiska, att man är en smyg, alkoholiserad lufs. Jag kommer vinna årets kock i år för att jag har rutin från förra årets final och jag tror att jag vågar förenkla lite mer utan att tappa fokus på råvarorna. Om du fick beskriva dig själv som en maträtt, vilken rätt skulle det vara då? Dumplings.